Idag lever vi i en värld som har kommit nära in på oss på ett sätt som aldrig förr. Samtidigt som den världen blir rörigare för varje dag som går. Det verkar som att vi lever i förvirringens tid. Med förnekande av vetenskap och fakta till förmån för populism och opportuna trender. En tid där samtalet blir viktigare och viktigare. Inte samtal där vi försöker slå varandra i huvudet med vår egen sanning för att övertyga den andra, utan det goda samtalet. Och det som definierar det goda samtalet är att var och en av parterna är beredd att ändra ståndpunkt. I huvudet på Stefan Sauk är en videopod som jag har funderat på att göra i mer än 10 år. Men nu har det blivit dags.